Jag från början har ju fått en beställning från Värnamo kommun att göra en unik flygel för deras auditorium som är nybyggt på den här gummifabriken. Alltså, Värnamo och Gnosjöbygden som det är en del av är mest känd för tillverkningsindustri och design. Alltså, musik är ett ganska stort intresse som jag har haft sedan jag var liten. Och jag har ju alltid försökt att kombinera det på något sätt med det här designjobbet. Och ett sätt att göra det är ju att rita musikinstrument. Och jag har ritat några gitarrer. Därför kändes det fullständigt självklart och jättekul att få göra det här. Först det jag började tänka på, det var väl att skilja själva instrumentet, det vill säga att kroppen från fundamentet eller stativet. Men man kan inte såga det här när locket sitter på. I så fall måste man rita, ta loss locket och vända upp och ner. Ja, precis. Oh, precis. Jag hör mig själv säga att det blir färdigt i tid. Ja, det är ingen tvekan. Va? Det är ingen tvekan. Nej, alltså. Det är klart man kan säga att det finns. Det är bara månad kvar och ingenting. Ingenting har hänt. Ingenting är färdigt. Men så är det ju alltid. Det där man kunde värma. Däremot så har ju den här, som jag tänkte i förlängningen av det här med att göra en flygel mer flyttbar så att säga, så tyckte jag också om man som det ibland är till exempel med musikutrustning, att den själva instrumentet ligger i ett fodral där man bara tar av delar av fodralet när man använder det. Till exempel ett elpiano, det är ofta så, Fender Rhodes eller Rhodes piano var ju så. Man tyckte var bara av ett lock och i locket låg benen och sådär, så körde man på sig på med locket. Den övre delen vill jag klä på något sätt, och det var väl huvudmotivet var från första början att slippa tänka på att man måste skydda själva kroppen så mycket med filtar och band och tyg och grejer som man ska ha när man ska flytta den. Utan den är liksom redan skyddad. Och så börjar jag snöa in på gamla resväskor, för jag tycker att det är på något sätt så är det ju det sinnebilden av resande, mobilitet och flyttbarhet. Idén med uttrycket på flygen är, man kan kalla för en lite andlig spis. Det där går igen med de andra sakerna som jag jobbar med, att det kanske inte alltid är så att de här sakerna är precis vad de ser ut att vara, utan det uppstår en slags materiell vändning när man kommer liksom i närheten av de här grejerna. Uttrycket i aluminiumfåtöljen som jag gjorde för länge sedan, en av mina första möbler, den har ju metall på utsidan och den formen på det där är ju lite som en sån där gammal motorhuv på en bil från 20-talet. Lite funkisaktigt. Jo, det var för muttrarna. Det är för styrningen i plattan på motstället. Det är de här. Det är 9 stycken, det går ju åt bara 2. Kolla så att den här behöver inte vara bredare än vad det där materialet är. Nej. För då får man en flackare vinkel här. Det här är framsidan, så ja. De är lite vinklade de där. Ja, just det, det är de, var bra. Och här kommer pedalerna ut. Här? Ja, där kommer de, just det. Det är vinkeln som vi behöver kämpa med. Ja, den här var lite uppjusterad. Jag bara såg att just den här. Muttrarna ligger där, okej. Okay. I'm going down there. Den här måste jag dra åt lite. Så att den går trögt. Och det är därför det ska vara en fjäder där. Ja, det är en jättekonstig lösning, men de har jobbat med trä. Skulle vi ta den här nu då? Tryck ner en ton. Släpp den. Funkar. Jag menar det. Ja, för att de inte det funkar. Nu kan vi sova gott.
Det är bara att vi får ner det. Man såg det när den låg på den där jäggen att den flaggade lite. Men ja, kommer det bli helt tajt. Den blev tajt. Ja, det är skitbra. När vi satte igång och jobbade med det här så var det för mig då väldigt självklart att jobba tillsammans med de som är min eget gäng eller mina som jag samarbetar med, Bodil Olsson som är tapetsör utanför Gärsnäs, som jag har jobbat med sedan 20 år tillbaka. Och så jobbar jag med Hans Yngve som är dekormålare som kan det här med marmorering och träådring och så. Staffan Wikberg, min gamla vapendragare från Konstfack. Jag ska hjälpa till med att förändra en del detaljer då, snickeri och sådär. Och Peter Lind som är snickare, finsnickare som jag jobbat med tidigare på ett annat projekt som bor i närheten i Örkelljunga. Och sen har jag också Lars Torvason, Lasse som är smed i Stockholm som jag jobbat med också sedan 25 år tillbaka. Som har ju då jobbat med de här metalldelarna.
Och Kirsebergs plåt förstås i Malmö som kör laser på allting som jag alltid jobbar med. Det har känts väldigt kul och enkelt att jobba med samma gäng som jag jobbar med annars.